Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Jag gick upp för en stund sedan, så jag har vaknat till lite. Men alltså, jag är verkligen ingen morgonmänniska. Alltså, kan någon förklara för mig hur jag ens klarade av att börja jobba klockan 5? Jag är lite utanför tidsplanering. Igår tänkte jag ju att jag bara skulle handla på Maxi. Och vara där klockan 7 när de öppnar. Men sen tänkte jag om. För att, alltså det är mycket billigare på Lidl. Så jag ska handla på Lidl. Och sen det de inte har på Lidl tar jag på Maxi. Egentligen vill jag slippa åka till två affärer, men skitsamma. Klockan är 8:30 nu i alla fall. De öppnar klockan 8 på Lidl. Så förhoppningsvis är det inte så mycket folk. Det tar lite tid att få igång bilen också, det är fan, alltså frost inne i bilen. Maxa! Alltså, jag skulle gå och lämna korgen, för jag har packat in allting i bilen, eller inte korgen, vagnen. Går liksom så här med avstånd till bilarna som ändå står parkerade ifall någon ska backa ut. Men alltså var någon jävla idiot. Alltså han bara backar på full gas. Alltså det var så här nära att jag alltså fick hela bilen över mig. Alltså jag fick springa med vagnen. Alltså folk är så jävla dumma i huvudet. Hur kan man inte titta bakåt innan man backar? Alltså det är det första man gör. Jag förstår inte hur lite hjärnceller man kan ha. Jag blev så jävla arg över sånt. Alltså jag var på väg att typ springa fram och typ slå honom. Man kan ju liksom inte, man får ha lite uppsikt. Det är liksom en parkering, det kan komma andra bilar. Folk går på en parkering för att det är till en affär. Och liksom som sagt, jag höll ändå avstånd för att jag vet att folk inte kollar innan de backar. Men alltså han bara backar åsnabbt, jättelångt bakåt. För jag var ändå en bra bit ifrån bilen. Alltså fucking idiot. Jag är färdig på Lidl. Jag ska till Maxi nu. I regnet och väntar på att Sebbe ska komma. Här kommer han. Mannen, myten, legenden som ska hjälpa mig att bära. Åh, det är exakt vad du har haft. Ja. Jag har fällt den här sorten. Ja, du ser. Tack så jättemycket för hjälpen. Äntligen hemma från det här äventyret. Jag har ju mer än veckohandlat. Men det var en del grejer som var väldigt billiga och så här, så jag tänkte jag kör på mer av det och så kan man ju frysa in och sånt här. Men jag köpte margarin i alla fall, bakmargarin. Dessa var mjölkfria, jag visste inte att de hade det på Lidl. Sen så köpte jag en jäst mjölk till när jag ska baka. Fin mjölk. Jag ska ju prova att måla på balkongen med fin mjölk. Och sen såklart två i kaffe. Förra gången jag handlade så köpte jag ju den här havredrycken Barista. Också på Lidl. Men jag tyckte inte den var så god. Den smakade alldeles för mycket havre för min smak. Jag har lite kaffe kvar här sen i morse. Så jag fortsätter att köpa i kaffe. Jag köpte 3 paket med de här risnudlarna. Jag hade nog inte behövt 3 paket, men jag var rädd att det inte skulle räcka. Så köpte jag 3. Den här veckan har jag ju tänkt att vi ska ha nudelsallad. Jag är så taggad på det. Jag köpte fläskfilé till Sebbe. Sen skulle jag ha köpt laktosfri pepparkaksfil. För Sebbe ville ha det, men den var helt slut. Så jag tog något sånt här istället, jag vet inte. Alltså jag själv tycker inte om fil. Jag tycker det är ganska äckligt. Och dricker, eller äter, dricker, inte det. Så jag vet inte vad man ska ta. Sen så unnade jag mig faktiskt en sak. Sån här råsaft. Köpte samarin till Sebbe. Sen här de goda grejer. Pepparkakor. Och sen en sån här gräddädelost.
sesamolja, kanel, för kanelen är slut. Jag köpte såna här trådljus för att jag har ju en jag har en julstjärna där ute som inte har något ljus i sig. Så har jag en sån här i den ena, så vill jag ha i den andra också. Och den kostar bara 20 kronor. Gräddfil, och sen så köpte jag kisella för att jag ska baka lussekatter och lussebullar. Japansk soja. Sen så köpte jag jordnötter och tänkte ha det till den här nudelsalladen. Lantbröd, surdeg, jag vet inte om det här är gott. Jag hittade det på Lidl, så jag tänkte det är säkert gott. Gurkmeja? Vi har faktiskt inte det. Drickpaus. Potatis, ägg. Och så den sista påsen. En hel sån här påse med bladspenat. Alltså det är jättemycket. Så jag ska ha till vår lilla nudelsallad. Och sen så tänkte jag att jag ska skölja och frysa in. Jag köpte salladslök. Avokado till mina avokadomackor. En gurka. Sen så hade de broccoli och de kostar 5 kronor styck. För att de var lite så här, vissa var lite gula. Så jag tog 3 stycken. Så jag tänker att vi ska ha en till maten nu denna veckan. Och sen de andra ska jag bara skära upp och frysa in. Jag köpte kikärtor, vitlök. Sen så köpte jag 2 förpackningar med tofu. Sen så köpte jag sån här paprika. Och sen så köpte jag 2 förpackningar så här med sån här paprika. För att de här var på extra pris. Och till sist så har vi morötter. Alltså kolla. Organiserat och fint. Det jag ska göra nu dock, det är att jag ska skära upp tofun och marinera den. Så att det får ligga i någon timme innan jag börjar på lunchen. Idag är det så mörkt och trist, alltså det kommer nog inte bli ljusare än vad det är nu. Hoppas inte ni blir deprimerade av min vlogg. Men liksom kolla. Och det snöregnar. Jag tänkte att vi kunde fixa med den här. För det är ju i de här stjärnorna. Där är en. Men jag måste byta batteri på den för den har dött. Och så ska jag ha en i den också. Så det var den här jag har haft i och den är typ helt död. Jag behöver byta batterierna. Hallå Siri, nej. Nej, inte byta ljusen. Denna är ju mindre dock. Oj. Oj, vad är det? Och fuck. Alltså det var en sån här med typ klockbatteri. Den var så himla liten. Fan. Vad är det, Siri? Siri? Alltså sådana batterier har vi faktiskt inte. Ja, där var till och med en bild på sidan om det var jag som inte kollade den. Ja, den sparar vi till bättre tider. Då byter jag batteriet till denna bara. Men alltså Siri, vad ska du där inne och göra? Det är batterier, det är ingenting du kan äta, lille vän. Det är inte kattgodis. Men alltså ni är ju inte riktigt kloka. Ni håller ju på att äta upp mig. Vad gör du? Leave me alone, Siri. Du äter inte Biltemas batteri. Kolla dig till denna. Så att den ska lysa. Kolla. Tänder man den. Oj, vad mycket den lyser. Nu lyser den. Jag vill ju ha en där också. Jag pallar inte ha någon lampa i för att då kommer bara hänga massa sladdar här överallt och det är så fult. Så jag vill ju måla med fil på balkongfönsterna. Nej. Jo. Det kommer ju lukta bajs. Alla säger att det luktar inte. Vilka alla? Det jag tänkte göra det är att jag ska skriva ut en snöflinga. Och så ska jag skära ut det så att jag kan använda den som mall. För att jag tror inte det blir så fint om jag ritar på frihand. Så för att
skära ut de här skärmarna så kommer jag använda en sån här jätteskarp kniv. Man kan ju använda en sax om man inte har en sån. Så det jag gör är att jag skär ut det här mönstret, så jag skär på det svarta så att det är det här inuti som försvinner. Men jag har ingen sån här typ skärmatta, så jag får gå och skära på en skärbräda i köket. Här har vi de två formarna. Jag tänker att jag sätter tejp här på sidan så att jag liksom kan sätta fast dem på fönstret. Det blir lättare då. Jag ska ta en liten paus från den här filen och sen så ska jag nog, alltså jag tror jag ska ta bort snöflingarna för att jag tänkte först att jag så här skulle tejpa papporna innan jag klippte ut mallarna, men jag var för lat och tänkte det kommer gå med pappan då, men nej, pappret går sönder för filmjölken är ju blöt, så plastmallar är ju egentligen bäst att använda. Men jag kom på en annan sak med granar som jag ska göra istället. Så jag tror jag ska tvätta bort snöflingorna som jag gjorde och så ska jag göra om sen. Men först så ska vi göra lunch. Så jag ska göra en jordnötssås till som jag liksom ska hälla över morötterna och nudlarna. Så jag tänker att jag tar typ så här mycket jordnötssmör. Jag häller i lite sesamolja, lite soja. Sen har jag lite såna här chili flakes som jag häller i. Så här ser den ut. Här har vi den lunchen. Alltså det ser så gott ut. Jag har haft i gurka, paprika, spenat. Och sen så toppar jag med tofubitarna och hackade jordnötter. Nu ska jag fortsätta här ute. Så jag ska fortsätta på det här grantemat som jag vill ha istället. Så jag ska måla granar hela vägen här. Det har inte riktigt torkat än. Men det går typ att se hur det blev. Små granar. Åh gud, jag är jättetrött. Det är jättekallt idag. Jag fryser som fan. Och den här ponchon var liksom inte så värmande för att den sitter liksom inte om armarna och jag har bara ett linne under. Så det var ett dumt klädval av mig. Jag har gjort chai te för att jag fryser.
Vi ska städa nu. Lite här i köket och sen så ska vi städa toaletterna. Jag håller på att göra lite biffar till mig själv. Så här ser det ut just nu. Jag har blandat kikärtor. Jag hade i 2 ägg. Riven morot. Jag har haft i gurkmeja. Lökpulver. Curry. Lite olika. Spiskummin. Så bara blandat ihop det så jag biffar av detta. Det är alltid många av er som frågar om recept när jag lagar mat. Och alltså, det är jättesvårt för mig att ge recept. För alltså, jag följer nästan aldrig recept. Och när jag lagar mat så brukar jag oftast bara slägga ihop saker. Jag har inga mått på någonting utan jag ögonmåttar allting. Alltså, matlagning för mig, jag tycker liksom inte om att följa någonting. Utan jag vill bara testa mig fram. Och med matlagning så kan man liksom göra det. Typ som med bakning. Där måste man ju liksom följa ett recept. För annars blir det inte bra. Men med matlagning kan man ju göra lite som man själv vill. Och det blir ändå bra. Så jag brukar bara liksom slänga ihop saker. Så jag har inga recept. Men jag ska göra de här biffarna. Steka ganska många så att jag har att ta av i veckan. Så har jag typ så här gjort ganska mycket av matlagningen idag. Jag håller på att rosta potatis och grönsaker. Alltså jag ville verkligen inte laga mat idag. Ni vet när man är så här skittrött och bara, jag pallar inte laga någonting. Men så tänkte jag, jag måste laga mat för vi har ingen mat. Så kollar jag i kylskåpet. Där är en matlåda till både mig och Sebbe. Så jag hade inte behövt göra mat. Den var god, den såsen. Ja. Mm. Det här är Sverige. Ja, det ser väldigt svenskt ut. Bambi. Nej, det är Danmark. Det är Danmark! På tågstationen. Är inte det bara tåg? Ja, men på tågstationen brukar det stå var du är. Men det behöver inte vara en station där. Det här, inte Köpenhamn, det kan jag vara. Det är ju Köpenhamn! Jag hade ju rätt. Ja, det var jävla. Tänk att man alltid ska ha rätt, Sebastian. Vi spelade lite geo-guesser. Jag är bäst på det, alltså. Jävlar. Jag har väldigt lätt för att lokalisera mig och typ så här veta var jag är någonstans. Så det gick ganska bra för oss. Alltså jag är så trött idag. Alltså jag vill typ gå och lägga mig nu. Jag tror jag tagit ut min energi alldeles för mycket. För igår, och nu ringer mitt alarm också. Som jag har snosat flera gånger, jag snosar en gång till. Igår så filmade jag inte. Men igår gjorde jag så mycket saker så jag har typ såhär tagit ut all min energi. Så nu är jag bara trött igen. Jag skar mig i fingret också. Alltså i naglen. Ja, jag ska ta duscha, göra hudvården. Sen ska jag faktiskt gå och lägga mig för att jag är skittrött. Ligga och chilla lite i sängen. Tänkte jag att jag skulle göra bara ta en lugn och slö kväll. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra. Vi ses imorgon. Hej då. Bye.